Hej, jag heter Emma Holmback och jag kommer från NTM-centralen och jag jobbar där som praktikant i sommar och jag har Närpes och Kristinestad som mitt ansvarsområde. Och min uppgift så är att informera om den invasiva arten jättebalsamin och att försöka så här som vi gör idag ordna talkon och försöka engagera folk att också själv sen bekämpa jättebalsaminer. Och med mig så har jag också Sofie, doktor, som också är praktikant från NTM-centralen som är här och hjälper mig idag. Anledningen till varför vi vill ta bort de här jättebalsaminerna så är ju att de är liksom klassade som en invasiv art enligt EU och de hör till så här Europas eller EUs värsta 100 invasiva arter. Och de här är då dåliga eftersom att som ni ser så har de väldigt korta rötter. Och de här binder inte jorden då lika bra som så här fleråriga växter. Den här jättebalsaminen är ettårig och den sprider sig endast genom frön. Så man kan väldigt lätt och effektivt bekämpa den genom att liksom dra upp den. Och då skulle man borde kunna få den utrotad på några år. För de här fröna så är såna att de kan nog klara sig kanske 2-3 år i jorden, men sen förstörs det också. Och vi fokuserar på så här jättebalsaminer som växer längs med vattendrag. Jättebalsaminen behöver ha väldigt så här näringsrik och fuktig jord för att kunna växa, så det växer också främst längs med vattendrag. Men det är också en risk vid vattendragen eftersom att de här korta rötterna då som inte binder jorden så bra, så ökar erosionsrisken, vilket då innebär att det kan göra att mycket jord sköljs ut i ån om det liksom kommer så här kraftiga regnfall. Och det är ju inte så bra då för vattnet, så att det blir som så det är mycket mer slam och kan bli lite sämre kvalitet på vattnet om det kommer ut mycket jord. Ja, så idag då så tänkte vi att vi går och river upp de här alla som vi hittar och samlar in de i sopsäckar. Nu har de inte ännu blommor här, de har ju annars rosa eller ljusrosa blommor eller kan också vara vitaktiga. Men nu när de inte ännu har blommor och frökapslar så kan man bra lämna de att tork på ett ställe. Men man ska då gärna liksom bryta av det eller trampa på det lite först eller lämna de ovanpå någonting så att de inte kan börja växa igen. För eftersom de har så korta rötter och ganska mycket vatten i stammen, så om man bara river upp det och lämnar det utan att bryta av det eller någonting, så kan de kan liksom börja växa igen. Och det vill man ju inte. Ja, så alla får nu varsin sopsäck och så samlar man det i sopsäcken och sen samlar vi det alla på ett område här. Så får de lämna hit och torka. Nu ja, vi fick en introduktion av dig. Vad är orsaken till att ni är här och plockar idag lite mer av, hur kommer det sig att det här är så viktigt? Det är ju viktigt just för att de här jättebalsaminerna, det är ett hot för den biologiska mångfalden för att de bildar ofta så här väldigt täta bestånd och då kan andra så här ursprungliga växter ha svårt att liksom kunna växa där på samma ställe som jättebalsaminerna. Och sen också det här liksom i samband med vattendragen att jättebalsaminerna ökar den här erosionsrisken. Att ökar risken att vatten spolas ut i ån då till exempel. Just det. Var kommer den ifrån? Hur länge har den funnits här i Finland? Liksom att hur har det gått till? Ja, att vi har alltså den har ju som ursprungligen kommit hit som en så här trädgårdsväxt. Den kommer från Himalaya, bergskedjan, och har importerats hit. Okay. I slutet på 1800-talet började den kanske dyka upp i Finland. Så sen från folks trädgårdar så har den spridit sig. Att de sprider sig väldigt effektivt eftersom att de har sån här blommorna bildar sån här frökapslar som sen skjuter iväg fröna och de kan skjutas iväg upp till 7 meter. Och i värsta fall så kan en planta producera som flera tusen frön. Så det kan sprida sig väldigt effektivt då.
Okej, ja, det låter ju, det är väl som en lupine, det är väl den man känner till som mest, liksom att man känner igen den från vägkanterna, men den här jättebalsamikon, det kommer ju en bild på den sen då, liksom att hur den ser ut, och är det som, om man har den i sin trädgård, ska man, är det också en sån där som man måste liksom göra sig av med, eller får man ha den i trädgården i alla fall, eller är det som? Den är nu liksom klassad enligt EU som en främmande invasiv art, och det innebär att man inte får inneha den eller på något sätt sprida den eller ta in den till Finland. Så man ska nog bekämpa den om man har den, eller liksom ta bort den om man har den i sin egen trädgård, för den sprider sig ändå så pass lätt. Och också med vattnet så kan de här fröna liksom spridas längre med vatten och åka vidare längs med ån. Och då liksom uppkom på nya platser. Så, ja. Är det hela Norden som, eller hur invasiv är den? Alltså hela EU, sa du, är det hela Europa som har samma problem alltså till följd av den här? Alltså den är liksom klassad i hela Europa. Ja. Men jag kan inte riktigt säga något nu om spridningen som på andra ställen. Men den finns nog också liksom i södra Finland och också norrut i Österbotten. Men främst då nära så här vattendrag. För där trivs den bäst när det är näringsrikt och fuktigt. Ja, jag funderar på Himalaya liksom och deras klimat, att hur kan den trivas så bra här? Men antagligen så är det väl vintrar och somrar och sånt som kanske gör att den har möjlighet att överleva, så att säga. Ja. Är det här någonting som är fortgående? Är det första året som ni håller på med det här, eller är det någonting som har gjorts tidigare också? Vi har tidigare haft samarbete med Närpes, men det här är nu första året som vi, NTM-centralen då, Södra Österbottens NTM-central, har samarbete också med Kristinestad. Just det. Så nu i början så är det också ganska mycket så här att hitta var finns de här bestånden och lite kartlägg, så att det är sen lättare i framtiden att bekämpa dem. Just det, ja. Ja, för den lär ju inte försvinna på några år. Nej precis, ja, okej. Nej, men det är bra, för att jag menar, som sagt, alla kanske inte just känner igen växten i sig och vet att den är, för den har ju alltid funnits där antagligen under vår livstid, så att säga. Mm. Ja, så vi kan ju räkna med att det här är någonting som kommer att fortgå framöver. Ja. Är det några andra växter? Nu har ni det här, det är bara en växt som är så här invasiv här hos oss, eller finns det andra också? Nu är det liksom det här mitt projekt, så det gäller bara jättebalsaminer. Okay, ja. Men förstås finns ju de här lupinerna och vresrosen och jättelokan, som också den här Sofie som jag hade med mig, hon jobbar på ett sånt projekt som liksom har hand om flera olika arter. Just det, ja. Så är det här det största problemet i och med att du är ensam fokuserad på det här, eller är alla de här invasiva lika utmanande? Några grejer med just jättebalsaminerna. Mm. Så de är ju liksom ganska utspridda nog redan. Men att man tror att det finns ännu liksom en chans att verkligen få bort det. Att det inte som lupinerna. Att lupinerna är det ju liksom omöjligt att få bort nu, för de är verkligen överallt. Men de här jättebalsaminerna, när de ändå är ganska koncentrerade till just vatten, och de har inga så här jobbiga rötter som lämnar kvar i jorden. Så därför är det mycket lättare att bli av med om man verkligen försöker och river upp dem. Och speciellt i liksom början på juli och redan där i slutet på juni, om man hittar dem, så är det ju absolut lättast att riva upp det då. Och då har de inte heller några blommor ännu och riskerar att bilda några frön. Så då kan man liksom lätt åtgärda det här problemet. Mm. Om det nu är någon tittare som vet vad det finns, var ska man vända sig då? Förstås man kan ju gå och plocka den själv, men det är kanske inte alla som har den möjligheten. Mm. Är det någon information man gärna ska vidareförmedla till er då? Var man ser sådana eller hittar sådana? Det ligger på markägarens ansvar att ta bort det. Okay. Så att NTM-centralen har ju som inte resurs för att åk runt överallt. Nej. Men man får ändå gärna meddel till mig via e-post eller telefon, så att jag kan kartlägga. Ja, jag tänkte just när du sa kartläggning, så då tänkte jag att... Ja, att jag vill gärna ha in just så här observationer av jättebalsamin. Ja, just det, så det är som markägaren som ansvarar egentligen för det här. Att NTM-centralen är bara så här
eller vår största uppgift nu är liksom att försöka informera folk och aktivera folk och uppmärksamma folk om det här problemet då. Ja. Jättipalsami on invasiivinen kasvi, eli se tarkoittaa sen, että se on ulkomailla tullut tänne Suomeen puutarhakasvina siinä 1800-luvun loppupuoliskolla ja sitten tässä vuosikymmeniä vuosisadan taitteessa tai niin kuin aikana se on levinnyt tänne puutarhoista meidän maastoon ja niin kuin vesistöjen ympärillä se kasvaa. Et se tarvii kosteutta. Ja ongelma tässä on, että jos se kasvaa esimerkiksi puron varrella, on se ne juuret ja kasvi, jos se putoo siinä ja kun se niin kuin putoo siihen vesistöön, niin se aiheuttaa tukkeutumista sitten ajan myötä, niin siitä syystä kannattaa noukkia ne pois. Ja tavoite tässä on, että maanomistajallahan on tämä velvollisuus hoitaa nämä invasiiviset kasvit, eli jos tämmöisiä löytyy omilta mailtaan tai tiedätte, mistä päin näitä on, niin ilmoittakaa asiasta eteenpäin, kun vaikka en ole maanomistaja, mutta että on se tärkeää, että me saadaan, että nämä meidän sanotaan alkuperäiset kasvit saa tilaa kasvaa ympäristössä. Miten näistä, jos näitä, tai kun näitä noukkii, niin se on erittäin tärkeää, että oikeastaan tekisi sen ennen kuin näitä siemenet on kehittynyt. Ihan vaan siitä syystä, että kun siemenet on kehittynyt ja kun kukinta on, niin sittenhän on, tämä siemen on sen verran energinen, että se loikkaa siitä kasvista enimmillään suurin piirtein 7 metriä. Että sillähän lailla tämä kasvi niin kuin jatkaa ja löytää uutta kasvualustaa. Eli tämä noukitaan siinä kesäkuun aikana ennen tämä aika nyt vielä tälleen heinäkuun alussa on hyvä aika, kun se just on kasvamassa. Mutta sitten heinäkuun lopussa jo elokuun aika lähestyvissä, niin kun sitä lähtee noukkimaan tai yrittää niin kuin kitkeä, niin siinä pitää olla erittäin varovainen ja se ei ehkä ole se paras aika, että sitten voi tulla enemmän haittaa. Hän meinasi tässä, että odottaa sitten ensi vuodeksi tai ottaa sen sitten, kun kasvi on tai kukinta on ohi. Jättebalsamin med rötterna så att säga. Berätta lite grann om hur kommer det sig att vi har börjat med det här i Kristinestad? Jag var redan förra året så var jag med i det här Solotalko-projektet. Men då var det en väldigt het sommar så det blev av nog bara ett litet lupinområde bekämpat. Så nu igen så är jag med i det här riksomfattande projektet Solotalkot. Och nu är då liksom från arbetets sida så har jag informerat och den har spritt informationen. Och nu är det då den här lokalföreningen Sydbottens natur och miljö nu som arrangör tillsammans med NTM-centralen som informerar i råd. Och nu är vi här då flera medlemmar från den här föreningen och sen också några dessutom till som är här. Ja, är den väldigt utspridd här enligt din uppfattning eller er förening? Har ni som inom föreningen på något vis kartlagt? Ni visste ju att det fanns här. Vet ni att det finns på många andra ställen här i Kristinestad också? Ja, det finns nog liksom på väldigt många platser. Längs med Lafjärså, Tjöckå och på något sån här som man har liksom kastat sitt trädgårdsavfall mitt i skogen heller. Så att man ser den lite här och där. Och inte har vi direkt kartlagt, men alltså man råkar ju på den. Och man kan ju införa sina observationer också på den här laji.fi-sidan. Vad heter den sa du? Laji.fi. Laji, okej, okay, ja. Ja. Så då är det där. Så det är dit man kan, om man hittar den någonstans, eller man kanske ser det på grannens marker. Men om jag förstod rätt här,
så markägare så har jag skyldighet att gå och plocka upp den. Men om jag ser den på någon annans marker så då kan jag gå och göra informera om den här observationen. Eller hur funkar det? Nej, inte kan man gå in på andras gårdsplaner. Nej, jag menar det, men att då ska du göra den här anmälan på laji.fi kanske? Eller? Nej, alltså om jag ser den ute i naturen, ja, i skogen eller längs med några vägar eller, eller liksom just här längs med naturstigen. Ja. Så där, det finns också en app för ändamål som heter iNaturalist. Och det far då direkt till den här veraslaji.fi som igen också är ansluten till laji.fi. Ah, där det är också andra arter. Jag tror vi får sätta... Nej. Sätta dem där i text så att säga, för det kan ju vara bra, det är inte sånt som man känner till kanske så där vanligtvis som vanlig medborgare då. Men att... Ja, no, det är bra att det finns då en sån här sida som alla kan se att var finns det, att var har man noterat den. Ja. Och det är liksom så enkelt på den här om man har den där appen så iNaturalist, så man tar liksom bara ett foto och liksom för in det då dit och så kommer liksom koordinaterna på samma gång och så kan man skriva in olika uppgifter. Just det, samma gång om den där förekomsten. Ja. Och det gäller säkert gällande alla de här invasiva andra arter också, inte bara den här som vi har på agendan idag. Jo, det är ju väldigt allmänna, ju de andra som är allmänna så är ju blomsterlupin och vresros. Sen finns det också den här jättelokan, men den finns på väldigt få ställen. Okay. Och den är ju väldigt skadlig för hälsan om man vidrör den. Okay. Om solen skiner så får man brännsår. Okay, just så där är det nog lite jobbigt med den och bekämpa den, men nu går det också. Ja, det hoppas vi. Är det någonting annat som vi då, Kristinestadsbor exempelvis, kan göra för de här, för att bekämpa sådana här invasiva? Eller är det någonting, är det någon råd du har att ge tittarna? No, alltså, det är ju den som äger marken, så dens skyldighet är ju att bekämpa den. Mm. Och det där. Men sen man kan ju delta i talk och sen också meddela just de här observationerna. Så att det där, kanske man kan be också att någon kommer med på talk på sina marker. Till exempel om man inte tycker att det är liksom för jobbigt för en själv att ens bekämpa. Mm. Tycker jag. Och sen att man lär sig att känna de här arterna också. Mm. Och det finns väldigt bra liksom artkännedoms artkännedom just på den här veraslaji.fi. Att om man inte är säker, till exempel är det vresros, så kan man gå in där på veraslaji.fi. Det finns också svenska sidor där. Men den här själva namnet på sidan är enbart veraslaji.fi. Men sen finns sidor där på svenska. Ja. Kyllä. Onnistuuko tämä suomeksi, että jos kerrotaan vähän lyhyesti, että jos meillä on katsojia, niin mitä täällä Kristiinassa tapahtuu tämän vieraslaji? .fi, sä puhuit niistä sivuista, että sinne voi mennä henkilökohtaisesti laittaa, jos näkee näitä tämmöisiä niin kuin lajikkeita, mitkä eivät kuulu meidän luontoon. Joo, siis sivulle, jos huomaa vieraslajin jättipalsamin tai kurtturuusun ja sitten on tunnistanut, että se on varmasti nämä. Ja sitten esimerkiksi myös tämän lupiinin, niin sitten voi laittaa nämä tiedot sinne vieraslaji.fi-sivulle. Ja sitten on olemassa semmoinen appi kans, iNaturalist. Että sinne vaan ottamalla valokuvaa ja sitten viemään sen sinne, niin sitten siihen tulee samalla koordinaatit myös mukaan. Ja sitten voi lisätä siihen esimerkiksi kuinka iso esiintymä on ja niin kuin lajinimin ja muuta. Mm. Et se on hyvin kätevä mun mielestä. Joo. Kun ajatus on varmaan, että me kaikki, kun me huomaamme tämmöistä, niin ollaan mukana näissä talkoissa. Että vaikka ei itse ole siellä kitkemässä näitä, niin kuitenkin annetaan se tieto eteenpäin. Että, että me ollaan tietoisia, että minäkään en niin kuin varsinaisesti jättipalsami, niin ei olisi tullut ajatelleeksi esimerkiksi, että se on semmoinen, mitä pitäisi niin kuin sitten kitkeä pois meidän luonnosta, mutta että se on just tämä, että me saadaan sitä tietoa, niin me pystymme sitten ehkä tavalliset ihmisetkin olla mukana tässä näin tavallaan. Että. Joo, että ymmärtää sen, että miksi se on niin kuin listattu haitalliseksi. Mm. Että niin kuin on erilaisia tämmöisiä niin kuin lakia ja asetuksia, ja sitten EU-lista ja sitten on kansallinen lista. Ja
Mutta nämä kaikki, siellä on tosi paljon näitä vieraslajeja. Joo. Et kannattaa niin kun mennä katsomaan, että onko omalla pihalla semmoinen tai omalla maalla sellainen laji. Ja sitten niin kun yrittää poistaa sen mielellään niin kun mekaanisesti. Että en minä niin kun haluaisi, että niin kun tämmöisiä korjunta-aineita käytettäisiin. Niitä niin kun levittäisiin luontoon. Mutta että mekaanin tapa on aina paras torjua. Joo, se yleensä on niin, että siinä menee muutama vuosi, mutta sitten se aika hyvin on, jos sen tekee säännöllisesti, niin se kitkiminen onnistuu hyvin silleen niin kuin käsin tai mitenkäs mekaanisesti sitten niin kuin sen tekee. Mutta... Joo, se riippuu vähän, että minkälainen juuristo, esimerkiksi kurtturuusu voi olla tosi vaikea saada pois. Okay. Jos jää joku pieni juuripala, niin sitten se taas ryhtyy kasvamaan. Että siellä sitten se juuristo leviää hyvin pitkälle. Ja, kyllä. Et semmonen, ja sitten kun jos siemenet, niin kuin lupiini leviää siemenillä, ja ne siemenet, jos ne niin kuin maatuu sinne niin kuin maahan, niin sitten ne pitää niin kuin idätyskykynsä hyvin pitkään, satojakin vuosia. Aha, okay. Semmoisissa hyvissä olosuhteissa, että ne ei niin kuin kuole. Ja no, sitten kun kaivetaan, niin sitten ne taas ryhtyy itämään. Niin joo, että jos ne saa happea esimerkiksi. Tai, niin, valoa. Joo, ja, just joo, kyllä. Ne tulee oikeaan korkeuteen sitten maan pinnalle, niin sitten ne ryhtyy taas itämään. Kyllä se varmaan täällä niin kuin Suomessakin on, että eri maaperissä, ne ei viihdy varmaan joka paikassa. Niin kuin tässä sanottiin, että tämä viihtyy vesistön ympärillä. Joo, mutta kyllä se on kans, mutta kyllä se ihan voi löytää jossain ihan metsässäkin, että... Että, mutta kyllä se tykkää niin kuin enemmän semmoisista rehevistä ja kosteista paikoista. Joo, ja aurinko ehkä. Joo, kyllä se, et ei se varjossa myöskään niin hyvin, mutta on puolivarjossa vain hyvin. Mutta, joo, vi har ju som halvskugga här, eller är det som skugga på morgonen? Och... Joo, det tycks ju vara skugga liksom beroende på. No, jag tänker... Både morgon och kväll. Ja, precis, ja. No, men det... Vi får väl bara liksom, det är väl information och lite mer information som gäller här så att folk uppmärksammar det här problemet. Att, ja. För det är nog, det krävs ju en hel del jobb för att det ska lyckas. Det är väl så där. Jo, man måste nog fortsätta för att här är nog många sådana växter som enbart har grodbladen. Mm. Att det där, man måste komma hit senare och det där, dra upp flera. Så flera gånger per år och sen också flera år och följa med situationen. Hur visste ni om att det fanns här? No, alltså jag har ju gått här och sen har jag anmält den här platsen. Då. Okay, ja. Så i fjol så visste jag inte om den här men nu visste jag i år om okay, den. Ja. Så det kommer ju alltid mera platser. Ja. Liksom ju mera man är ute i naturen och går. Precis, jo. Och just det där att man vet vad man ska vara observant på exempelvis. Jo, man ser ju då, man vet vad man ska söka så ser man ju. Mm. Ja. Nej, men vi hoppas att vi genom det här i alla fall väcker en viss uppmärksamhet och det liksom sprider sig så småningom den här kunskapen. Ja, det ska vara bra det. Tack ska du ha. Tack.